Philips och Gustavsberg kom ju till mig med en väldigt oväntad utmaning. Och just samarbetet Philips och Gustavsberg känns ju egentligen som en självklarhet. Det är två klassiska varumärken som står för innovation. Men att inreda ett helt badrum utifrån en elektrisk tandborste, det var en rejäl utmaning. Philips Black Diamond är ju tandborstarnas tandborste. Den är ju helt kompromisslös någonstans. Den vågar vara stram men mjuk. Tandborstarnas flaggskepp kan man säga. Svart på en marknad där alla andra produkter är vita. Prisbelönt. När man ger sig an en sån här utmaning så gäller det på något vis att förstå kärnan i utmaningen. Vad är Black Diamond? Vad står det för? Vad är det för kärnvärden? Funktioner, känsla, användningsområden. Och det var väl det jag försökte plocka ner först när jag liksom gav mig an det här. Gav mig på det här. Att leta rätt på de sakerna. Mötet mellan de hårda värdena, de mjuka värdena. Mötet mellan design och funktion. Det finns ju någonting i namnet Black Diamond som handlar om de facetteringarna. Det handlar om varje dag. Och det här var basen på något sätt när jag började rita inredningen. Innovation möter design. Det är omhändertagande. Funktionen i relation till människan och formen. En stund att vila. Essens av form. Jag är riktigt nöjd.